Hej vänner, välkommen till min kanal. Jag kommer att presentera en fantastisk nyhet från Ken Jamman och Özge Gürel. Ken Jamman delade nyligen med sig av spännande nyheter om sitt förhållande och avslöjade att han och hans fästmö redan har haft en speciell förlovningsceremoni. Detta intima ögonblick signalerar en viktig man på deras resa tillsammans. Özge Gürel och Ken Jamman uttryckte sin glädje och spänning över denna nya sida i sina liv. I intervjuer beskrev Ken Jamman interaktionen som en extremt personlig och meningsfull händelse och betonade vikten av att hålla vissa aspekter av deras förhållande hemliga. Han betonade att bandet han delar med sin fästmö är unikt och att denna speciella ceremoni var ett sätt att fira deras kärlek i en intim miljö. Ken Jammans uttalande om förlovningsceremonin fascinerade både fans och media. Skådespelaren förklarade att även om de båda är välkända människor ville de ge några ögonblick bara för sig själva, borta från allmänhetens ögon. Hon tror att det är viktigt att utveckla sina relationer i ett utrymme där de verkligen kan ansluta utan påtryckningar utifrån. Paret uppges ha haft en vacker dag fylld av kärlek och glädje omgiven av sina nära vänner och familj. Ken Jamman berättade att det var en dag full av skratt, glädje och uppriktiga stunder och att detta var ett ögonblick de kommer att minnas för alltid. Ken Jamman avslöjade sina bröllopsplaner i detalj och sin spänning inför framtiden. Han sa att han ser fram emot att bygga ett liv med sin fästmö och är spänd på äventyren som väntar. Paret stöttade varandras karriär och personliga utveckling, vilket stärkte deras band. Tack för att du tittade på min video. Hej då, vi ses i nya videor.